gå väldigt aktivt över det. Lite innan han komma fram till där ja. Gå in på bordet. Bra duell där. Ja, men han stod rätt för det. Ja. Men vi har en 5-3 ledning till Truls. Väldigt fint. Start på finalen här. Kå för publiken. Jag gillar dem. Ja, en bytare. Han får tillbaka den där ändå. En liten smash. Men Anton fortsätter då. Truls hinner inte riktigt upp den sista där. Där. Det är väldigt fin loop där. Den kommer ut över sidan. Han kan första öppningen där. Och där ser vi. Han låser Anton väldigt bra. Här står han i. Ser väldigt bra ut för Truls just nu. Får lite. Bra duell där. Han som denna bollen här måste bara hålla in första. Väldigt fiken igen. Ja. Ja. Anton. Ska vi då, va? Nej. Men kan också bero lite på att han med Jon Persson brukar inte spela så mycket skruv mot backarna. Noll här och känns som allt rullar på så är han kanske något ännu vassare än annars. Jättefint där. Väldigt 7 Truls. Mm. Så det. Och sen i damfinalen så lyckades Stina ta hem första setet mot Linda där, 14-12. Väldigt hög kvalitet. Komma tillbaka här. Där står han emot. Anton får lite läge och går bra tillbaka. Förra sätet definitivt här. Oj. Oj, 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 oj. Ja, är han. Han kan inte gå för tidigt heller eftersom han vet att det varierar väldigt mycket.
Anton testar en ny surr här. Men Truls Rep ser ut som att han har full kontroll på den här matchen faktiskt. Ja, det är om man ska börja serva lite mer långt kanske. Ja. Bara överskruvad serv mot fåran då kanske framförallt för i backen. Man ser han. Ja, nu testar han den sidan över. Men han, ja, väldigt bra Truls. Han höll inne den. Ja, vi ser dem även. Miss ut. Då varierar han och spelar en lång istället. Vi har en 3-0. Truls ett set från match och titel. Truls. Oj. Ja, det är otroligt fint just nu. Vi ser att kommer in där på den korta. Han får spela lite långsamt, men han får tid på sig. I Truls sur, känns det som. För i sin egen sur så har han det lite tufft. Fint av Anton kommer runt. Fortsätter att försöka testa lite olika saker. Kommer en lite lång serv också. Fortsätter att testa och testa. Han ger inte upp här. Han försöker hela tiden testa något nytt här. Utan bara få bli blockad hela tiden och jobba på kort. Så mycket i början. Bra duell där. Istället för att stå kvar med backen. Väldigt fin rakt där. Väldigt fin tur av Anton. Lite på gång. Vilken surr här för Truls. Väldigt fin. Den läs lång surr till här när man går iväg. Kan det bli efter den här nät? Ja, lite så. Ja. Men då kom han runt lite bättre. Den första aggressiv sidan. Anton och matchbollarna och 10 lika. Återigen ett väldigt ändra något i serven. Och där är det klart. Han är SM-mästare här i herr singel SM i Eslöv. Grattis Truls Mörregård. En nästan felfri insats.